förr var jag lycklig, men idag är det tungt. Hur kan man åter få lust att leva när allt känns så mörkt och dystert? Det undrar många, finns det något svar på sånt där? En del de vänder sig till Gud och Jesus och kanske hittar svar där. Kyrie eleison och halleluja. Kyrie eleison och halleluja. Hur ska jag göra för att få livet tillbaks? Det är så svårt att vara ensam och ej ha någon nära sig att visa sin kärlek och få det i retur. Att i det kräftat finns vi till för andra. Jag saknar vännen, han heter Tom Elversson. Idag finns ingen som tröstar mig när livet känns mörkt och dystert. För var jag hoppfull, när man är äldre. Inget som lockar, allting känns grått, trist och fult. Kan inte känna någon glädje längre. Livet går sakta ut för förr var jag hoppfull, men så är det inte mer. Den glädje som